Sveriges riksdagspartier. Socialdemokraterna. I den här filmen kommer du att få lära dig om Socialdemokraterna. Ett av Sveriges största riksdagspartier. Vi går igenom partiets historia och vad de står för idag i vissa frågor. Dessutom bjuder vi in Filip Botström. Filip Botström heter jag. Jag är ordförande för SSU som är Socialdemokraternas ungdomsförbund i Sverige. Till ett studiosamtal med programseriens programledare Felix Renqvist. Det blir tre värdeord. Vilka har du valt? Jag har valt frihet, jämlikhet och solidaritet. Och då går vi vidare till 10 snabba. Hårdare straff. Gärna. Och en fråga till dig som tittar. Så häng med nu. Socialdemokraterna väntar.